Ericsson Hotline. Ericsson Bananline. Två olika linjer. Hotline och Bananline. Varför vi ska vara inlåsta för? Men de är ju lite konstiga. Det tycker jag med. Vi är ju inlåsta. Vi får den igen! Hanna glömde stänga av. Nej, jag fick inget tecken. Ja, men fan, att vi är inlåsta. Ja, det är inte så lätt för oss som kommer att hjälpa vi inlåsta. En rektangel och F, Z, Y, N, U.
En liten ritual nu. NCMJ. Vad har inte du med att ta någon sån här skiff eller någon sån här? Kanske det kan vara. Ja, då måste kanske den här nyckeln ha någonting att göra med det. Ja, det måste ha någonting att göra med det. Men det kan inte vara detta. Precis, det kan inte. Nej, för det mindre ser det ut i alla fall vara. Men vad är det för någon dörr då? Det är en dörr som är inne och så har kommit in i. Ingen som har hittat nyckeln till det. Prova nyckeln, vet jag. Det går ju inte, men det är alltid värt ett försök. Larvar, det går fram ett och... Det passar. Går det? Hur ser det ut där inne då? Va? Hur ser det ut där inne? Jag får titta. Skimmet för mycket, vet jag. Ett rum. En ficklampa. En ficklampa tänder. Det är något som går in. Skiffer, det där måste ju vara bädd. Ja. Säng. En säng. Men där är ju en säng. Och. Vad ska den här skatten vara? Lamp. Där är en lamp. Table. Man går in och letar efter den där. Och så är det som en rund ring och så är det som en grej här. Som antingen ska skatta. Jag får lite lamp. Eller vad det nu är. Eller vad det är för någonting. Ligger där. Ligga mellan. Ja, men då går vi in och letar. Det är för jävla roliga grejer de har. Ja, men leta nu då. Vad ska den vara någonstans? Vad är den ringen? Det är någonting! Jag tittar på kartan. Det är någonting! Filmer eller... En kedja. Men, har ni den hit? En kedja bara. Den var ju fin va, men... Men bara en kedja. Det måste finnas något mer till. Den skramlar den där fågelhållet. En brosch. Det ser ut som en sån här fladdermus. Men kolla här, vet du vad vi skulle kunna göra här? Nej, det kan inte vara något mystiskt med den. Nej, bara att den är... skulle de ha gömt den förresten? Det är magisk! Ja! Ja. Fast det vet jag inte. Kanske att... kanske att... Det kanske är så att... Att våra fosterföräldrar är bovar. Men jag sätter så här en bov. Vi går och prova den om den är magisk i alla fall. Kanske ja. Den verkar lite konstig. Gå före du. Se om alla dörrar öppnas för oss. Den bara öppnar sig.